Jaha, då ska vi göra sit-ups. Det är ju då en övning jag själv inte har kört på jättelänge. Men då kan man antingen hända det här, och så crunchar man sig upp och trycker naveln genom golvet. Såg ni hur långt jag inte kom? Testa ben, där någonstans. Kan man ha fötterna här också, och så trycka på. Det händer fruktansvärt lite tycker jag. Men ni förstår, kommer jag inte längre. Ni förstår meningen med övningen. Det här tycker jag tar, det tar på magen, jag använder inte, jag försöker inte spänna benen, men det ser inte så imponerande ut. Men där har man några olika modeller på sit-up.